Då går vi till själva agendan. Och vår första föreläsare här är Mikael Johansson, docent och överläkare vid Norrlands sjukhus för en genomgång av vad lungcancer är för sjukdom egentligen och varför den är viktig. Hej och hjärtligt välkommen hit! Tack så mycket, Erik. Ordet är därmed ditt. och Du är beredd på att kanske få någon fråga sådär efteråt. Precis. Jätteroligt att få vara här och prata om det roligaste man vet i världen. Lungcancer är verkligen en viktig sjukdom, en sjukdom som vi har lärt oss betydligt mer om och som mycket nytt ljus eh, lyser över för tillfället. Eh, lungcancer drabbar ungefär två miljoner människor i världen, bara ungefär 4 500 svenskar årligen. Det är den vanligaste cancer och dödsorsaken i världen och den vanligaste cancer och dödsorsaken i Sverige. Det här är en sjukdom som ökar. Vi vet att den är starkt förknippad med tobaksrökning över hela världen, men det är en sjukdom som faktiskt kan drabbas vem som helst. Tittar vi på hur det ser ut i Sverige så kan vi se incidensökningen, alltså antalet nya fall per 100 000 invånare år, så har den ökat kraftigt sedan 60-talet hos män för att sedan hamna på en platå. Hos kvinnor ser vi att lungcancer var en ovanlig sjukdom på 60-talet men har sedan dramatiskt ökat hos svenska kvinnor, där den faktiskt ligger bland de högsta nivåerna i Europa just nu. Tittar vi på den andra kurvan så ser vi att prevalensen för lungcancer, alltså hur många människor som lever med eller just har genomgått behandling för lungcancer, har ökat dramatiskt både för män och kvinnor i Sverige. Det här är en viktig sjukdom. Lungcancer debuterar ofta med ganska långdragna ospecifika allmänsymptom och utvecklas sedan med luftvägssymptom som hosta, och återkommande luftvägsinfektioner. Börjar man hosta blod så har sjukdomen gått ganska långt ofta och det är ett ovanligt debutsymptom. Man kan få smärtor i bröstkorg och axel eller drabbas av heshet. Så lungcancer kan ha många ansikten för de som drabbas. När man drabbas så ska man uppsöka primärvården i första hand. Och jag gläder mig mycket åt att sjukvårdsministern betonade vikten av en fungerande primärvård för att tidigt upptäcka lungcancersjukdom i befolkningen. Misstänker man lungcancer så leder det ofta till någon form av röntgenundersökning, en lungröntgen eller en datortomografi. Oftast drivs den här initiala utredningen på vårdcentralen och sen går själva lungcancerutredningen igång på någon av våra utredande enheter, oftast på en lungmottagning. Utredningen består av många moment, förutom datortomografi, ofta av PET-DT, ofta av endoskopiska undersökningar eller bronkoskopier, ibland med endoskopiskt ultraljud och ibland också med datortomografi-ledda funktionsbiopsier. Allt för att få en diagnos. En diagnos som idag är mycket mer komplicerad att ställa än vad den var när jag började arbeta med lungcancer då vi bara brydde oss om sjukdomen var småcellig eller icke småcellig. Idag är det en noggrann molekylärpatologisk profilering som görs av alla tumörer och många patienter genomgår också lungfunktionsundersökningar, arbetsekogen eller andra organ funktionsutredningar för att se om man tål den behandling som sedan rekommenderas. Lungcancer är verkligen inte en sjukdom. Det är många olika sjukdomar. Och tittar vi på den vänstra kurvan, eller högra kurvan för er, på den blåa kurvan är den vanligaste typen av lungcancer idag adenokarcinom eller lungcancer som har utgått ifrån körtlar i lungorna. Det är den absolut vanligaste sjukdomen. Andra vanliga lungcancersjukdomar är skivepitelcancer som sitter lite mer centralt och kommer från luftvägarna eller så kallad småcellig lungcancer. Det finns många andra ovanligare typer. Men det som är viktigt idag är att vi har lärt oss väldigt mycket mer om lungcancer. Vi pratar ofta om specifika genetiska förändringar i tumörerna. Vi pratar om lungcancer som har mutationer i EGFR, i koras i ALK eller Beraf och andra gener som vi har lärt oss känna till. Så att utredningen och behandlingen för lungcancer beror väldigt mycket på vilken typ av lungcancer det är. Problemet med lungcancer idag, förutom att sjukdomen ökar naturligtvis, är att den oftast diagnostiserats väldigt sent. På den högra bilden så ser ni den här flata, gröna kurvan. Sedan 2008 så vet vi att ungefär 50 procent av all lungcancer diagnostiseras när sjukdomen har spritt sig. Vi har goda möjligheter att behandla sjukdomen men i det stadiumet har vi tyvärr ännu inga möjligheter att bota sjukdomen. Och det är idag mer än hälften av alla lungcancerpatienter. Ser ni på den vänstra kurvan, som ser ut som olika skidbackar, så ser ni att den gröna kurvan representerar en överlevnad som lämnar verkligen mycket att önska. För den patientgruppen så är fortfarande prognosen ganska dålig, även om den har förbättrats väldigt mycket. För enskilda patientgrupper i den här gruppen så har den förbättrats mer än vad kurvan visar. Den ljusblå kurvan till höger som stiger lite grann faktiskt, glädjande nog, som ligger på 25 procent idag, det är patienterna som har de minsta tumörerna. Där ser ni också att på den vänstra kurvan så ser vi att prognosen är betydligt bättre. Femårsöverlevnaden är betydligt bättre, över 60 procent. Det gäller alltså att upptäcka lungcancer tidigt för det ökar chansen till bot. Det ökar våra möjligheter att använda botande behandlingar. Och Problemet är att de här tidiga tumörerna sällan ger några symptom. Och Därför är det viktigt med en fungerande primärvård som känner sina patienter, känner symtomen och följer upp accidentellt upptäckta prickar i lungorna enligt de program som finns. Det gäller att vara lyhörd som vårdgivare för allmänna symtomen när någonting inte stämmer och kanske ta en och annan röntgenbild mer för att hitta den nålen i höstacken som lungcancer ofta kan vara. För det gäller att upptäcka sjukdomen tidigt. Det här stadiumet är väldigt viktigt för behandlingsval och för att förenkla det hela så delar vi in lungcancersjukdom egentligen i tre grupper. Det ljusgröna linjen över är lokaliserad lungcancer Eh, tidiga stadium, stadium 1 och 2 kallar vi det för. Och det är en sjukdom som oftast går att operera. Där erbjuds patienten operation och är det så att lungfunktionen inte till tillåter operation så erbjuder vi precisionsstrålbehandling som också kan bota patienter med gravt nedsatt hjärt eller lungfunktion. Vi erbjuder också tillägg för vissa patientgrupper med tillägg av medicinsk behandling som idag inte bara är cytostatika utan även målriktad behandling och immunterapi, allt baserat på den individualiserade profileringen av tumören för att öka chansen att bota de här patienterna så mycket som möjligt. Det här är ungefär 25% av våra patienter idag. 25 av våra patienter diagnostiseras med en lokalt avancerad lungcancer som vi säger. Det är en sjukdom som kanske har spridit sig till lymfkörtlar i brösthålan eller mediastinum som det heter. Och här ser vi på PET-bilden en patient med en tumör i höger lunga samt en förstorad lymfkörtel precis där luftrören delar sig. Det här är en sjukdom som med största sannolikhet inte är lämplig att operera. Men vi kan försöka bota den här patienten med en kombination av cytostatika och strålbehandling, så kallad radiokemoterapi. Det är en tuff behandling men möjliggör fortfarande bot. Efter en sån behandling lägger vi till eh, immunterapi som ett tillägg efter, efter eh, radiokemoterapin för att öka sannolikheten att bli botad ytterligare. En del patienter med lokalt avancerad sjukdom som har de lymfkörtlar på samma sida i brösthålan och mindre utbredning kan vara lämpliga att operera. Och där lägger vi till medicinsk behandling, cytostatika och ibland immunterapi, efter genomförd operation. Det är en lite ovanligare behandling i Sverige. Men som sagt var, 50 av våra patienter eller drygt 50 procent av våra patienter har en spridning av sin lungcancer till organ utanför lungan som omöjliggör botande behandlingar. Men där har det skett en dramatisk utveckling av behandlingsmöjligheterna bara under de sista tio åren. 20 procent av våra patienter behandlas framförallt med målriktad behandling. Ofta tablettbehandlingar som stänger av olika felaktigt påslagna gener som kan ge dramatiska behandlingsresultat. Ofta med ganska små biverkningar och lång överlev förväntad överlevnadstid. Den vanligaste behandlingen för resten av patienterna idag är inte cytostatika behandling utan immunterapi som antingen ges i kombination med cytostatika eller som enda behandling. Det ger en förbättrad respons och oftast mildare biverkningar för många av våra patienter. Och en grupp av patienterna som behandlas med immunterapi får riktigt långa svar på den här behandlingen kombinationsbehandlingar på olika sätt i de vanligaste behandlingarna. Och vi ska inte glömma bort att symtomlindrande strålbehandling i syfte att krympa eller slå ut metastaser också är en viktig behandling. Det står palliativ behandling där och det är ett ord som kan sticka ögonen på många. Vi pratar om livsförlängande behandlingar och för många av patienterna med lungcancer idag så har vi en möjlighet att erbjuda bra livsförlängande behandlingar som kan ge en lång meningsfull tid med sjukdomen, men än så länge så skulle det vara förmätet att stå här och se att vi har en möjlighet att bota den här patientgruppen. Jag hoppas jag får uppleva det innan jag går i pension. Tittar vi då på lokaliserad lungcancer i stadium 1 eller 2 så är det kirurgisk behandling som är förstahandsvalet vid de här sjukdomarna. Och det är en behandling som har utvecklats mycket under de sista decennierna. Man har gått från öppen kirurgi till titthålskirurgi och idag görs det på många centra i Sverige robotassisterad titthålskirurgi som innebär en bättre möjlighet att plocka ut lymfkörtlar, mindre risk för blödningar och kortare sjukvårdstider. Så den kirurgiska behandlingen av lungcancer har utvecklats en hel del. En annan sak som har utvecklats i precisionsstrålbehandling eller stereotaktisk strålbehandling som vi kallade det förut, patienter med gravt påverkad lungfunktion. Av olika skäl, av andra sjukdomar eller nedsatt hjärtfunktion, kan vi ge precisionsstrålbehandling som den nedre bilden visar. Då ger vi en mycket hög stråldos till liten volym i lungan och man kan säga att det är lite grann som att operera på ett oblodigt sätt. Det är en möjlighet att bota de patienter som är sjukast även om de har en liten sjukdom. Som jag sa tidigare så får många patienter med lungcancer tillägg av medicinsk behandling. Patienter med större tumörer än 3 cm som har opererats eller fått stereotaktisk strålbehandling kan erbjudas tillägg av cytostatika. En subgrupp av patienter eh, som uttrycker eh, proteiner i tumören som pekar på ett eh, bättre svar på immunterapi erbjuds ofta immunterapi under ett år också. Och vissa patienter med så kallade EGFR-mutationer erbjuds målriktad behandling i upp till tre år, allt för att minska risken för återfall. De här 25 procenten av patienter med lokalt avancerad alltså en, sjö, en tumör som växer in i brösthålan, eh, som har en övergripande växt på något sätt eller oftast en spridning till lymfkörtlar i brösthålan, behandlas i första hand med radiokemoterapi. Det här är en tuff behandling som består av tre eller fyra cytostatikakurer och full strålbehandling under 67 veckor. En behandling som ger problem från matstrupen som ger risk för andningspåverkan och som är en sjukdom med ganska stora biverkningar. Men det är en behandling som kan bota patienter med de svårast utvecklade icke-spridda lungcancerar. En liten grupp av patienterna med lokalt avancerad lungcancer kan erbjudas kirurgisk behandling. Och där finns det en utvecklingsmöjlighet idag med att erbjuda preoperativ kemoimmunterapi, alltså immunterapi och cytostatika innan operationen för en liten grupp patienter. Så även behandlingen av patienter med lokalt avancerad sjukdom har utvecklats mycket under de sista åren. Det finns en grupp patienter med lokalt avancerad sjukdom där, där vi inte har möjlighet att erbjuda palliativ behandling antingen för att man har en samsjuklighet som påverkar detta eller för att sjukdomen är för Och Där har vi naturligtvis samma möjligheter till livsförlängande medicinsk behandling som vi har vid avancerad sjukdom. Och de 50 av patienterna drygt idag som diagnostiseras med en spridd sjukdom som kanske har spridit sig till lever, till den andra lungan, till skelettet eller till hjärnan. Där har vi en hel del behandlingsmöjligheter. Vi har idag sju gener som vi analyserar minst, egentligen åtta gener med sju gener som är prediktiva för ett gott behandlingsvar med målriktad behandling. Proteinkenoshämmare som man tar som tabletter till frukost och ibland till kvällen. De här generna ska analyseras på alla lungcancerpatienter i Sverige och det görs i hög utsträckning i vårt land. Vi har också immunterapi som, jag nämnde, som antingen kan användas som enda behandling för en liten grupp patienter eller tillsammans med cytostatika. Det ger en betydligt förbättrad respons, en förlängd överlevnad för alla patienter som behandlas. och För en grupp en subgrupp av patienter i den här gruppen så får vi också en märkbart förlängd överlevnad som man ofta kan räkna i år. cytostatika behandling använder vi fortfarande för patienter där immunterapi inte passar, men det är ett litet fåtal patienter. Vi använder det oftast i kombination med immunterapi och ibland, och den vanligaste behandlingen av behandling idag, är som återfallsbehandling mellan andra typer av behandlingar. Strålbehandling mot hjärnmetastaser, primärtumörer eller symptomgivande med andra metastaser är förstås en viktig behandling fortfarande för våra patienter. Och tittar man nu i vårt fantastiska lungcancerregister där vi kan följa effekterna av behandling och utredning av lungcancerpatienter i Sverige så vet vi att mellan 80 och 90 procent av patienterna i våra regioner med spridd cancer erbjuds medicinsk behandling idag. Det här är betydligt högre siffror än vad det var för 20 år sedan när behandling var den behandling vi kunde erbjuda. Så ska man fanna, sammanfatta det jag har sagt så är lungcancer en vanlig sjukdom som drabbar mer än 4000 patienter i Sverige årligen. Det finns många olika typer av lungcancer som behandlas olika beroende på typ och molekylär profil. Behandlingen av lungcancer har utvecklats dramatiskt det senaste decenniet men trots detta så är tidig upptäckt viktigt för möjligheten att bota lungcancer eh, och kanske det viktigaste och billigaste sättet att öka chansen till bot vid den här sjukdomen. Tack för att ni lyssnade. Tack så hjärtligt. En snabb fråga till dig. då. Om vi tänker oss i en framtid att vi har betydligt fler fall av tidig upptäckt, mm. så betyder det rimligen också någonting i, i den senare delen. Då får vi ju inte lika många fall i slutfasen, naturligtvis. Precis. Och jag är ju onkolog, mm. så det här är ett sätt att göra mig arbetslös på. Ja. Jag hoppas få jobba mindre. utan ju, Om vi inför screening Lyckas med tidig upptäckt så kommer fler patienter bli opererade och botade utan kanske att behöva till och med annan behandling. Det här kommer in att innebära att vi hittar många små lungcancer. Och där har kirurgin utvecklats en hel del. Idag plockar man bort en hel lob av lungan, oftast i samband med en diagnos, men vi vet att hittar vi allt fler mindre tumörer, så kommer man att kunna göra mer begränsade kirurgiska ingrepp, och det är en stor vinst för många patienter. Tror du att vi någonsin kommer att komma till en situation då vi inte behöver göra några kirurgiska ingrepp alls i de tidigaste stadierna? Då har jag nog gått i pension för länge sedan. <laughs> Okej. Okay. Lycka till med pensionen och tack så mycket för presentationen. Tack själv.